Jag ska ta upp 5 olika argument för varför man inte ska rösta på Sveriges kommunistiska parti och argumentera för då att man ska rösta på Sveriges kommunistiska parti. Så den första saken som vi kommer stöta på, det är den här. Det är orealistiskt att genomföra socialismen idag, så som vi säger då. Vi måste fokusera på dagsaktuella frågor istället. Så här svarar vi då. Det är 2018 nu och kapitalismen har inget annat att uppvisa än katastrofresultat på alla plan. Systemet är i konstant kris och visar dagligen att det inte är kapabelt att tillfredsställa mänsklighetens allra mest grundläggande behov. Krig och konflikter breder ut sig på alla kontinenter. Och bara det antal barn under 5 år som dör varje dag av fattigdomsrelaterade orsaker i kapitalistiska länder kan likställas vid ett konstant krig som förs mot världens arbetarklass. 25 000 barn upp till 5 år dör varje dag. Även i Sverige ser vi kapitalismens resultat. Samtidigt som teknikutveckling och produktiviteten ständigt går framåt, ökar skillnaderna mellan folket som arbetar och skapar allt värde och de som äger företagen. Istället för att sänka arbetstiden så att fler kan komma i arbete tvingar de oss att jobba allt hårdare med utbrändhet och knappt någon fritid som resultat. För att kunna öka sina vinster i konkurrens med kapitalisterna från andra länder. Medan sjukvård och äldreomsorg monteras ner gör kapitalisterna vinster som aldrig förr. Det byggs hus som ingen har råd att flytta in i och i skolorna så går lärarna på knäna av utmattning samtidigt som elevernas resultat blir allt sämre. De har råd att beställa luftvärnssystem och andra vapen för miljarder samtidigt som de låter hela stadsdelar förfalla i arbetslöshet och småkriminalitet. Oron och otryggheten sprids i samhället och i riksdagen så tävlar partierna där om vem som kan driva igenom de mest arbetarfientliga reformerna till förmån för de riktigt stora företagens vinster. Sverige är rikare än någonsin tidigare, får vi höra. Men det är de rika som blir rikare. Och sättet som de rika blir rikare på är på god väg att förstöra vår planet. När blåbären plockas i Polen, paketeras i Belgien och säljs på ICA i Sverige. När lax fångas i Norge, transporteras till Thailand för paketering och sedan skickas tillbaks till Sverige för att säljas, så inser vi att kapitalismen är rutten. Den har inte människans behov som utgångspunkt utan några fås vinster. Det är viktigt att se att dessa problem ligger inbyggda i själva det imperialistiska system som bygger på att kapitalisternas vinster ständigt måste öka i konkurrens mot varandra. Något det bara kan göra på arbetarklassens bekostnad hela tiden. När kinesiska och indiska monopol tar sig uppåt, när konkurrensen mellan de imperialistiska blocken hårdnar, så kan ingen så kallad vänsterregering reglera marknadskrafterna inom systemet. Det är omöjligt, och de vet det lika mycket som vi vet det. Vi har sett det, vi har sett det i andra länder, vi har sett det i Spanien, vi har sett det i Italien, vi har sett det i Grekland och så vidare. Det handlar inte om bankernas girighet, om politikernas maktfullkomlighet, om korruption eller om nyliberalism. Det är en ofrånkomlig del av systemet självt. Och de som äger produktionen och styr resursfördelningen alltid kommer att göra det för att sko sig själva. Det som är helt orealistiskt, det är inte det som vi säger. Det som är helt frånskild all form av verklighet är påståendet att vi kan göra kapitalismen mänsklig. Att vi kan sminka över kapitalismen så att den ser bättre ut. Det går inte att göra den mer mänsklig. Eller det går inte att förvalta den på ett rättvist sätt. Det som krävs är att kasta själva systemet över ända. En uppgift som bara folket själv kan genomföra. Framtiden, den enda realistiska framtiden för oss arbetande människor, står att finna i ett helt annat sätt att organisera samhället. Ett system som sätter den arbetande befolkningens behov i centrum. Detta system är socialismen, kommunismen, där samhällets alla resurser ägs och kontrolleras direkt av folket. Och som också kan användas då för att förbättra människornas levnadsvillkor istället för att skapa ännu mer vinster till de redan förmögna. Men naturtillgångar, fabriker, maskiner, skolor och universitet i samhällets ägo
kan folket planera ekonomin rättvist och effektivt. Socialismen är det enda realistiska alternativet. För varje dag som går ökar avståndet mellan hur det arbetande folket har det idag och hur de skulle kunna ha det under socialismen. Kampen för socialism under 1900-talet och den kämpande arbetarrörelsen med kommunisterna i spetsen ligger bakom alla de tidigare framgångar som gjorts i vårt land fram tills idag. Så svarar vi på den frågan. En annan fråga som vi kommer stöta på är den här. En röst på SKP är en bortkastad röst. SKP är för små för att kunna påverka någonting. Har vi i september några som helst realistiska chanser att vinna valet? Nej. Har vi några chanser att komma in i riksdagen? Nej. Ändå är vi här idag. Ändå bedriver vi valkampanj. Ändå försöker vi varje dag att påverka våra vänner, kollegor, klasskamrater och folk i allmänhet att göra gemensam sak med oss. Det vi erbjuder, det är inte en dans på rosor. Vi lovar inte att vi ska fixa alla problem över en natt, bara folk röstar på oss. Det vi säger är att folket självt måste komma i förgrunden. Folket måste resa sig från sina fåtöljer, ta saken i egna händer och börja kämpa mot det system som håller dem nere. Vår väg som vi erbjuder, den är lång. Den går i uppförsbacke. Det blåser motvind. Men det är den enda vägen som leder bort från den kapitalistiska misären. Vi bygger ett parti för en verklig folklig rörelse i Sverige. En rörelse för uppbrottet med det kapitalistiska system som tynger ner vår vardag. En rörelse för den nödvändiga övergången till socialism. Det som är det enda realistiska alternativet för att vi människor ska kunna utnyttja vår gemensamma potential, bygga upp ett samhälle som styrs av våra moderna behov och inte av vinster. För att rädda själva vår planet från miljöförstöringen. En röst för SKP är ett tydligt ställningstagande för socialism. Men det är också ett rakryggat ställningstagande i varje enskild fråga som det arbetande folket i det här landet står inför. En röst på SKP är en liten pusselbit som läggs till andra i den rörelse för socialism som kommer att växa fram i Europa. För det går inte på något annat sätt. Och även om den rösten inte syns så mycket på de flådiga valvakorna i Stockholms innerstad i september, så ser vi den. Vi utvinner kraft ur den och till slut så kommer den kraften att bli så stark att även de kommer att tvingas att ta den i beaktning. Så vi säger tvärt emot det här påståendet. Det är en röst på kapitalisternas representanter i riksdagspartierna som är en helt bortkastad röst. Därför att det är en röst för fortsättning av samma system som vi har idag. Så vi säger, kasta inte bort din röst, rösta på kommunisterna. Den tredje frågan då. Rösta på Socialdemokraterna eller Vänsterpartiet. För de kan i alla fall, nu står det de kan påverkas, de kan i alla fall påverka. Och de är i alla fall bättre än högern. Okej, vi har 3 svar på det här. 3 olika svar. Det första. Hur många gånger har inte Socialdemokraterna regerat Sverige? Hur många gånger har inte Vänsterpartiet agerat stödparti i socialdemokratiska regeringar? Det blir bara mer och mer löjeväckande för varje val som går att se dessa partier bedriva valkampanjer där de gång på gång lovar guld och gröna skogar. Socialdemokraterna är av hävd det statsbärande partiet i Sverige och sitter mer eller mindre konstant i regering. Vad är resultatet? 0 och ingenting. Sedan Sovjetunionens fall i början av 90-talet har inte en enda förbättring på arbetsmarknaden skett för arbetarklassen. Och detta trots att produktiviteten gått upp med 100%. Inga ytterligare semesterdagar, ingen sänkt pensionsålder, ingen förkortad arbetstid. Det är ju helt befängt. Varför då Socialdemokraterna? Varför har ni inte gjort det här? Ni säger ju att ni kämpar för det arbetande folket. Ni har ju styrt. Samma sak säger vi till Vänsterpartiet. Varför då vänsterpartister? Det är ni som har stöttat alla regeringar hittills. Istället för förbättringar i takt med att produktionen moderniseras så har det blivit precis tvärtom.
Vi har fått försämringar. LAS gröps ur, skolan privatiserades, bemanningsföretag, individuell lönesättning och utförsäljningar. Socialdemokraterna vände kappan efter vinden. Nu är det hårdare tag mot invandring. Vänsterpartiet, de är kritiska, men de stöttar fortfarande regeringen. De här partierna saknar all form av trovärdighet. Hur långt ska det gå innan vi slutar säga att de är i alla fall bättre än högern? Det senaste exemplet nu, Socialdemokraterna i facken går ut och säger: ja, vi är för att inskränka strejkrätten. Återigen, Vänsterpartiet är kritiska. Men de kan i vanlig ordning inte hitta någon anledning överhuvudtaget till att fälla regeringen. Utan de stöttar den lika hängivet som förut. För kanske kan Vänsterpartiet få igenom den där motionen om bilfri innerstad. Eller könsneutrala toaletter eller någon annan fråga som inte kröker ett hårstrå på överklassens bakåtslickade kalufser. Och framförallt bryter Vänsterpartiet inte med Socialdemokraterna därför att Socialdemokraterna är ju bättre än höger. Det är vårt första svar. Vårt andra svar. Jag vet att kamrat Viktor redan har varit inne på det tidigare. Låt oss en gång för alla göra upp med det resonemang som är så djupt rotat i det svenska medvetandet, som säger åt oss att vi måste välja mellan pest eller kolera, mellan dåligt eller sämre. Vi måste göra upp med den riggade dikotomin mellan vänster och höger på den kapitalistiska skalan, som vi varje dag blir presenterade för i kapitalisternas egna skolor, i kapitalisternas egen media. Socialdemokraterna, de breder ut sig i Aftonbladet. Moderaterna, de breder ut sig i Svenska Dagbladet. Ironiskt nog ägs båda utav Schibsted-sfären, en utav monopolkapitalisterna här i Sverige. Vi ställer upp våra egna alternativ och vi väljer själva. Det tredje svaret som vi ger dem: socialdemokratin är död. Socialdemokratin är död. Alltså socialdemokratin representeras inte idag av det socialdemokratiska partiet i Sverige. Idag representeras den i någon mån av Vänsterpartiet. Men i princip så är den död, inte bara i Sverige utan i hela Europa. Namnen kanske finns kvar, men politiken, den är helt borta. Och det är ingen tillfällig kris som går att lösa med bättre mediastrategier eller dylikt som föreslås av diverse bloggare och så kallade opinionsbildare på Aftonbladet eller etc. För socialdemokratin har spelat ut sin historiska roll. Utan en stark kommunistisk rörelse behöver kapitalismen inte längre socialdemokrater som en stötdämpare, som en ventil mellan kapitalets behov och folkets strävan. Det är ett väl dokumenterat historiskt faktum att det endast är i lägen där folket kräver allt, det vill säga socialism. Det är då kapitalisterna verkligen börjar oroa sig för att förlora makt och tillgångar. Och det är då som de tar till reformer och eftergifter till arbetarklassen. Idag finns inget folk som kräver allt. Vi gör en start här idag. Men än så länge kan vi inte säga att det finns ett folk i Sverige som kräver allt. Och därför finns det inte heller reformer till folkflertalets fördel. Så även om det finns några reformister här inne, det vill säga sådana som vill att vi ska få vissa begränsade förbättringar inom det kapitalistiska systemet, så även för er så måste vi säga att även ni måste inse att det enda sättet för att reformer återigen ska kunna vinna gehör, det är att stärka kommunisterna. Yes. Här har vi ytterligare ett exempel på varför man inte ska rösta på SKP. Rösta på riksdagspartier för att begränsa Sverigedemokraternas inflytande. Det här är ett återkommande resonemang som hörs inte bara i Sverige utan i alla länder i Europa. I Frankrike, i Italien, i Ungern, i Danmark, i Norge, överallt har vi hört det här. Överallt har det misslyckats. Eftergifter och liberala ställningstaganden fungerar inte mot fascism och mot nationalism. Men låt oss säga att det skulle göra det och Socialdemokraterna skulle vinna valet. Vi lyckas med det för att vi lägger vår röst där. Vad spelar det för roll? Sverigedemokraternas politik är ju i princip redan genomförd via Socialdemokraterna. Nej, vi måste förstå de bakomliggande orsakerna till rasism och till nationalism. Det är ett resultat av att monopolkapitalisterna i varje nation nu måste hävda sig mer än någonsin gentemot konkurrenterna i andra länder. Världen är uppdelad, precis som förra gången som nationalismen återigen var på tapeten inför första världskriget.
Och det leder till krig och konflikter när kapitalisterna omfördelar naturtillgångar, marknader och handelsvägar. Människor flyr och några av dem kommer till vårt land. De stackars människorna som flyr krig, de kommer hit. Och hit där imperialismen och internationella konkurrensen har tvingat monopolen till allt större utsugning av folket som bor här för att säkra sina vinster. Det har lett till sämre arbetsförhållanden, inskränkt strejkrätt, arbetslöshet, vårdköer, mindre resurser till skola och omsorg och hårdare tempo och mer arbetsuppgifter. Här skapas grogrunden för rasism och främlingsfientlighet. Här skapas grogrunden för Sverigedemokraterna i Sverige, för Front National i Frankrike, för Fremskrittspartiet i Norge, Lega Nord i Italien eller vad de nu kallar sig i varje land. Människor blir lurade att det är invandrarnas fel. För det saknas en stark kommunistisk rörelse. Så hur kan det vara en lösning att motarbeta Sverigedemokraterna genom att rösta på ett annat parti som vill upprätthålla och stärka det system som göder Sverigedemokraterna och varje högerpopulist i alla länder varje dag? Nej, det är inte en lösning. Lösningen är återigen stärk kommunisterna. Ja, den här frågan dyker upp ibland. Jag håller med SKP om mycket, men jag håller inte med om allt. En sån fråga skulle till exempel kunna vara feminismen, eller det principiella försvaret av Sovjetunionen, eller vad som helst egentligen. Vi är ett principfast parti. Det betyder att vi håller fast vid vår ideologi. Vi är kommunister, vi är internationalister. Vi kommer aldrig till exempel att kunna bli invandringskritiska eller reformistiska. För då har vi upphört att vara det som vi uppger oss för att vara, kommunister. Men vi är inte dogmatiska. Inom vårt parti finns utrymme för alla diskussioner och alla frågor. Våra medlemmar kan ha helt olika åsikter i diverse sakfrågor. Men vi är ett demokratiskt parti. Det betyder att vi tar demokratiska beslut och driver den politiken utåt gemensamt. Det viktiga för oss är att samla arbetare, studenter, skolungdom, lägre tjänstemän och andra folkliga skikt i samhället i kampen för ett uppbrott mot det förtryckarsystem som råder. Man kan stötta SKP utan att hålla med SKP i alla sakfrågor. Vi kallar därför folket, alla, att göra gemensam sak med SKP i den huvudsakliga kampen för socialism i vår tid. Man kan hjälpa till att sprida vår politik, man kan dela våra artiklar, man kan prata med kollegor och klasskamrater, man kan ta ställning på arbetsplatser och i bostadsområden. Men ännu hellre genom att engagera sig i någon av våra grundorganisationer. Ja, tack så mycket.